stora backarna nere. Vi hade våra då kvartersgäng. Vi hade då olika, även delat upp våra stadsdel och olika kvartersgäng, och vi hade så lite krig på skoj emellan, så att det var inga knivar eller någonting, utan vi bara jagade varandra. Och det roligaste vi hade var när vi fick våran polis, dåvarande polis på 30-talet, och att han förföljde oss på cykel, vi före, för att vi retade honom lite grann, men han hade nog lika roligt som vi, för vi var goda vänner sedan efter det här. Sen var det här med skolan och allt det, det var en hel enda stor familj, hela Strömklubb. Sedan så var han ju en föregångsman i allting. Han upprättade ju alla dessa gator som är här i gamla Strömslund. De är ju nästan, de går parallellt och i vinkel då, så att det var en väldig beräkning när han ritade den planen då för samhället. Så han var ju en utbildad ingenjör och hade gjort sin stora förmögenhet i Sovjetunionen, dåvarande Ryssland. Vad är det här? Ja, det är en typisk klassgata som vi säger här uppe. Det var här då de hade sin renhållning. Hushållssoporna fanns i ett sophus som ser ut som det huset är. Med lyckorna här, då hade de då köksavfallet. Sedan avträdet, toaletterna, då hade vi här. Då gick de och lyfte här och lyfte ut polkarna här, så här inne. Och tömde då i kärra och körde upp på en bondgård, och sedan hade han det till gödsling för deras odlingar. Var det där någon idé som den här Albert hade på något det sätt? Det var hans idé här. Samtidigt var då för renhållningen, och så var det liksom en brandgata emellan fastigheterna och uthusen. Var det en modern idé på sin tid eller? Den är nog urny. Jag tror inte det finns var han har fått denna idén, om det är en rysk modell eller var han har fått denna idén. För det finns där inte finna någonstans i övriga Sverige. Och här då hänger också i klassgatorna, det hängde då stegarna och de här bossakarna de skulle ha vid band. Rycka ner bräder och sånt, och så stegar skulle vara här. Det är så han kom. Och det här är då också en idealisk plats för vi pojkar sprang här och lekte och reta gubbarna. Och de jagade oss och vi hade jätteroligt, och de tror att de hade lika roligt om dem. Även poliserna? Även poliserna. Ja, så var det med våran klassgata.